Ingen fegkörning! Jag tror inte riktigt att de har förstått vad de har gett sig in på. Ska jag vara så här nymig? Det här är min egen nattvasepremiär. Och jag tänker göra den till någonting speciellt. Av hundratals sökande har jag valt ut 3 personer som ska genomföra flera olika tester. Nu vill jag se vad ni går för. Häng på direkt! Kom igen! Vi ska träna på balansen. Växlar. Handlampa. Pulsklockan. Rep. Där! Men ni kan inte fråga om ni ska åka 9 mil till Mora! Jag ska välja ut en person som ska få dela skidspåret med mig. Från Sälen till Mora. Nu blir det ett slutgiltigt test. Hjälp! Gunne kommer ju välja ut en av oss som ska åka nattvasan tillsammans med honom. Så att det gäller ju att spela alla kort rätt. Ser lite spända ut. Passa på flina nu, för det är sista gången ni flinar. Kom igen! Jag har valt en. Och det är... Vad tror ni det Gunde kommer säga det första när han träffar? Vi får se. Jag har ju stalkat Anna-Karin och Elias lite på sociala medier. För jag tänker att jag måste liksom få lite hum om vad de är för några. Och Anna-Karin är ju gammal speedski-åkare i landslaget. Och det gör mig livrad. Jag googlade Gunde Svan lite grann. Så såg jag att han har ju skrivit böcker. Man måste våga ta risker om man vill vara bäst. Mm. Och Elias har jag förstått brandman. Så där har jag ju en jätteutmaning. Det är bra träning med såna här små. Det är perfekt. Vad säger du, kille? Ska man vara trevlig? Eller ska man lägga käppar i hjulet för att man själv ska vinna? Just det här året då tänker jag göra en annorlunda inledning. Och visa en lite bryskare Gunde än de flesta tror att de kommer att möta. Alla har vi lite mörka sidor ibland. Och är det någon sida som kan dyka upp på en hattvasan så är det väl den mörka. Där kommer han. Kom han. Mannen, myten. Legenden. Hallå. Yeah. Elias. Hej, Cecilia. Cecilia, Gunde. Anna-Karin. Passa på att flina nu, för det är sista gången ni flinar. Ser lite spända ut. Tycker du? Har ni förberett det? Ja då! Tveksamt. Nu vill jag se vad ni går för. Häng på direkt. Kom igen. Hjälp, tänkte jag när han bara stack där. Det var bara, wow, panik. Så kände jag ju Cecilia bredvid mig. Så jag tryckte på några extra tag för att hamna före henne. Och sen så hamnade jag längst bak. Det vinner man ju inga tävlingar på. Så kände väl alla att, oh shit, nu så behöver vi ju vara med här. När det gäller nattvasan så är det ju ett annat allvar än vad det har varit tidigare år. Och nu är det 9 mil, det är mörkt, det är kallt. Så att vi behöver vara på tå här för att det här ska funka. Från att vi hade stått och haft lite trevligt så var det ju fint med en gång. Ja, första misstaget man kan göra det är att inte hålla koll på varann när man åker nattvasan. För det är en partävling, man åker 2 och 2. Och det gäller ju inte att släppa såna här luckor som det varit nu, utan nu måste man hjälpas åt om man ska komma bra fram. Jag tror inte riktigt att de har förstått vad de har gett sig in på. Jag tror att de har tyckt att det här blir en rolig grej, men jag tror det blir tufft för dem. Men kanske det allra första vi ska träna på för att överhuvudtaget komma igång med åkningen är balansen. Och det tänkte vi skulle testa den här backen och åka ut för här. Och stå på en skida bara. Satsa nu, för ingen kommer ihåg en fegis, det vet ni. Full fart! Kom igen, Elias! Han spelar safe. Full fart nu! Nej! Upp på skidan! Räknas inte! Jag är glad att jag kom ner i alla fall. Sen tyckte Gunde jag safeade och det kanske man gjorde också. Anna-Karin, din tur! Full fart nu! Kom igen då! Man har alpin bakgrunden så har man balansen på ett annat sätt, känns det som. Så där har jag min mentala styrka, tror jag. Oh! Upp igen! Anna-Karins balans var ju bra och fin. Hon hade väldigt fin form. Det är din tur, Cecilia. Kom igen nu! Ingen fegkörning! Full fart! Ah. Upp med skidorna nu!
Nej, jubbel dem! Har du inte fattat det så? Det var ju så här, ramla inte nu, ramla inte nu! Det kändes stabilt även om du slutade med en liten krasch. Det var väl kanske Anna-Karin som var snabbast på ändå att testa gränsen. Och det var väl inte så konstigt med tanke på henne före detta speedskiåkerska. Det jag letar efter hos den som ska vinna är en som funkar bra med mig och kommunicerar bra. Och vågar och satsar en att spela fegt. För att göra det här fullt ut så ska vi naturligtvis skata Nattvasan. Det går ju att åka klassiskt också, men vi kommer att åka i skate. Jag hoppas ni är bekanta med olika växlar. Ettan är den lägsta och sen går det uppåt. De där övergångarna är ganska viktiga. Jag börjar med att åka på trean här där vi står. Och sen går jag över till tvåans växel ungefär i höjd med skyltarna där. Ser ni det? Yes. Kolla ni då. Yep. Trean, varje bentag, ett stavtag. Sen är det tvåan. Varannan. Kom igen. Växla ner nu. Elias, växla ner! Du kör trean hela tiden ju! Elias hade ju lite problem där med växlingarna. Så Gunde stod ju och skrek. Byt växel, byt växel. Men han bytte inte växel. Elias, kom igen! Han kör ju fyran. Han hoppar. Nu kör han trean. Elias, du tror ju fortfarande att du har en V8, märker jag. Du körde fyran i första delen. Ja, men jag tror att en hårdare grunde behövs för mig. Jag behöver ju verkligen lära mig åka och då är det nog bättre att få konkreta tips och lite mer allvarsamhet än bara flams och lek. Liksom. Cecilia, din tur! Trean nu, inte fyran som Elias gjorde. Ser du? Du går nu på tvåan. Det är bra! Det viktigaste för deltagare att tänka på, det tror jag är ändå att kunna skifta mellan de här olika växlarna så att det går så billigt som möjligt. Jag tror det är nästan A och O, måste jag säga. Det blir ju mer och mer tävling hela tiden. För varje övning tycker jag att, för då blir man så här, ja, hur gjorde hon, hur gjorde han, hur gjorde jag? Häng på! Jag vill åka Nattvasan tack vare att jag har aldrig åkt en tävling, skidtävling med pannlampa. Sätter på dem så ska vi pröva hur det känns. Viktigaste just för gäller Nattvasan, det är ju att inte titta kompisen i ansiktet med full patte på lampan. Då ser man ingenting på 5 minuter typ. Är ni med? Absolut. Ska vi prova hur det känns? Yes. Kör vi. Häng, häng, häng! Framme skrev. Även om de andra två tjejerna är fantastiskt trevliga så är det klart att jag jättegärna skulle åka med Gunde. Det är väldigt svårt att veta om vad tävlingen egentligen går ut på. Det är ändå Gundes huvud som styr och vad som pågår där inne, det vet ju bara han. Någon har ju en väldigt bra skidvana som vederbörande har nytta av, fast inte tekniken kanske sitter 100. Andra har bra flås från helt andra sporter som inte alls har med skidor att göra. Och ja, någon är någonstans mitt emellan där. Jag är jätteglad att jag får ett dygn till på mig att fundera på vem det är som passar bäst. Stanna till lite här då. Det är ju faktiskt så att förr eller senare så tar ju lyset slut. Vi prövar åka lite med lamporna avslagna för att se hur stor skillnad det är. Och då är det ännu viktigare, kommer det vara ännu svårare med balansen. Släck lampan så åker vi vidare. Elias, du får också slå av din. Jaha, du. Vi kör. Kom igen. Mycket svårare direkt, men väldigt bra träning. Kan jag stå någon i vägen här? Det gick bra. Oj, oj. Hur kändes det igår att köra i mörkret? Fint! Magiskt! Ja, men vad bra! Då är ni redo för nästa prövning. Ja. För att ni ska lära er att åka tajt utan att störa varandra så tänkte jag att vi skulle försöka använda rep för att kunna binda ihop er så ni håller verkligen ihop. Så där! När han tog fram det primgröna repet så tänkte jag bara plocka pin. Det här kommer, det kommer flyga stavar och skidor överallt. Nej, ska inte ploga! Vi måste skata!
Hitta takten och prata med varandra då! Vänster, höger, vänster, höger! Men ni kan inte fråga om ni ska åka 9 mil till Mora, ni får ju köra på! Skit i att du drar i dem, de kommer att reglera det där. Nu kommer jag bakom, stå rakt! Ja, tvåan! Så ja, upp i backen! Tvåan! Ja, det tar sig! Vi fick ju lite hype på det där, kändes det i alla fall. Vi ramlade inte en enda gång. Det gick bra. Ni hittade takten bitvis i alla fall. Ja, ibland fick vi till det och det var jättehärligt. Jag kände vilken skillnad det blev. Ja, absolut. Cecilia, du drog. Var ja, det en stor skillnad att ligga först? Ska man vara trevlig eller ska man ligga käppar i hjulet för att man själv ska vinna? Det var ju lite tungt. Och den kom stavar i ryggen och det flaxade runt lite bakom som man inte hade koll på. Det måste ni bli bättre på. Ja. Nästa moment, det är pulsklockan. Det är viktigt att kunna slå en blick och titta på pulsen. Om kompisen har 130, säger vi, så ska jag ligga på 128. Då har vi samma belastning för att det ska bli lika jobbigt ungefär för båda. Är det klart? Absolut. Yes. När jag åkte med honom sa han, jag tror att vi lyckstolpen där framme kommer att ha 167. Men stolpen kommer att ha 167 här. Vi ska se! Bingo! Och då hade jag 168, så han hade nästan bingo. Ja, det är ju dag det gäller och jag ska ju ta beslut om vem av dem jag ska åka med och vilka två andra som ska bilda par. Så att det är lite pirrigt. Men vi har liksom inte fått några betygskriterier riktigt, så man vet inte vad det är man ska uppnå. De funderar på hur jag tänker, tror jag. Det är lite spännande att se. Ja, jag har haft verkligen svårt att bestämma mig, så nu blir det ett slutgiltigt test vem jag kommer att välja. Och där kommer jag att testa allt som jag har pratat om under de här dagarna vi har varit tillsammans. Jag kommer att titta på allt från det här med balansen och hur de byter växlarna och hur de är beredda att plåga sig också, kommer att lägga till det här testet. Och sen hur de funkar ihop med mig, om de kan lyda order eller inte. Är du redo, Elias? Ja. Anna-Karin, är du beredd? Jag är beredd. Cecilia, är du beredd? Ja. Det känns ju så sjukt nervöst nu, på riktigt liksom. Och det blir något speciellt när det finns en start och ett mål. De börjar prata om, jag är pirrig när du säger sådär, när det blir ett mål och start, då blir det riktigt på tävling. 3, 2, 1, kör! 1-6 nu! Nu går vi upp på en skida. Håll balansen nu. Försök. Bra, Elias. Fortsätt, kör. Och så upp på ett ben. Ja, godkänt, kör. Upp på ett ben. Snyggt. Det är klart. Godkänt. Det känns lite ovant såklart. Jag har en ille bakom en som jagar på en. Allt du har nu! Trampa på nu! Kom igen, Anna-Karin! Det är bra! Vad har du för puls? 183! 178! 183! Ja, kom igen då! När han ropar, var är pulsen? Så tänker jag nästan, var är min puls? Har jag tappat den någonstans? Och så svängen! Blodsmak. Ja, det darrar. Det darrar. Men det var jobbigt alltså. Ska vi vara så här 9 mil kanske? Det är bra kämpat. Ha det i skrikandes. Du fick upp min puls också. Ja, men det var ju helst. Det är gruvsamt för mig att jag ska kunna göra det där. Och speciellt den här gången också, då de är så jämna och duktiga alla tre.
Ja, då är det dags att ta det här. Det är obekvämt att besluta att välja någon av er. Jag har sett en stor utveckling hos er allihopa. Elias, du har nog tagit det största klivet. När han kom hit första gången, då var han som en kalv på grönbete första gången. Det var väldigt vingligt. Anna-Karin, du åker bäst rent tekniskt. Cecilia, du har visat stort mod. Och någonting som imponerar på alltid på mig, det är viljan. Att du har velat. Men jag har valt en. Och det är... Idag känns det som att jag har förbättrat mig, så det är nog en god grej. Han står och tittar in i allas ögon och säger, säg det någon gång då! Jag försöker nästan telepatiskt säga. Det skulle göra jättemycket för mig att få åka med Gunde. Anna-Karin! Jag skakar. Mina ben skakar. Ni kommer också bilda ett fantastiskt par. Jag är helt övertygad om det. Tack, Gunde. Gruppkram! Tack för att ni tordas vara med! Tack för tålamodet! Jag kan inte sätta ord på hur det känns. Det är fantastiskt och underbart och läskigt på samma gång. De är jättetrevliga de andra två, så att man har fått nya kompisar. Ja, men kul, Elias! Ja, det är faktiskt kul. Det var roligt det var. Ja, faktiskt. Det gör ont att bli bäst. Jag är en av dem som ska åka Vasaloppet med Gunde Svan. Ah!